Förlåt mig. Tack, tack. Allas här, så många ni gillar roligt. Jag ska försöka klara det här utan högtaleri och sådant. Är det någon som inte hör mig? Jag tar på mig stora Dramatenrösten. Så jag heter Carl Billqvist och har äran och lyckan att få kalla Ulla min pastor. Sedan giftermål med Pablo Fittjo. Är det någon som inte hör mig som sagt? Så kom närmare eller be mig tala högre. Hör ni mig nu? Ja! Så ska det låta, ja. Ja, det gläder mig att se så många här som sagt var det. Jag ser ju många bekanta. Jag träffar Anna-Lisa Eriksson. Det är väldigt sött av henne att komma. Liksom Harry Brandelius som har kommit. Oerhört sött det också. Och ni är många. Ni lär vara vänner från Pilsnersällskapet också. Där har vi er, ja. Som kommer att representera Tomorén här. Med Tomorén kan jag ju säga det från början redan. Att varför Tomorén dyker upp i det här. Han dyker upp i den pjäs också som hade premiär i Nyköping igår. Det är ju att Ullas syster var gift med Tom Odén. Och där lär väl finnas barn i det äktenskapet också. Har vi dem här? Ja. Se, där har vi Tom Odén-barnen, ja. Välkomna. Har vi Bredevik, Gunnar Bredevik här? Ja. Har vi där borta, ja. Då så. Jag börjar faktiskt tala, jag ska försöka göra det här så kort jag kan. Jag börjar tala 60-70-tal. När det plötsligt visade sig att det fanns en begär till Ullas visor som inte hade varit så starkt tidigare. Det gjordes då nya LP-inspelningar utav det och det kom mer och mer igång. Mycket beroende på Gunnar Bredevik som har en utsökt Ullasamling, det är väl i det närmaste helt komplett. Och han ställde upp och det gjordes plötsligt LP-skivor och Viveka jag sa ja, det är nostalgi. Men det visade sig att det var mer än nostalgi. Vi blev inblandade i det hela och min hustru Viveka tog på sig att läsa in Ulla lite bättre än vad jag kunde. Så hon tog över och skrev baksidor till plattorna och hjälpte till med Gunnar att få ut melodier som sedan gavs ut. Det finns en 8-10 LP-plattor i det här laget. Och de har till och med blivit sådana här CD, det har jag ingen aning om. Men det skulle definitivt inte förvåna mig. Sedan så... visade sig alltså, det var inte nostalgi, det fortsatte. Och genom min farros bortgång så kom vi i kontakt med Åsa, som står här i till mig. Det är alltså Ullas dotter. Och Åsa hade med stillbildsmaterial som vi då fick tillgång till. Och Viveka beslöt sig för att göra en minnesfilm på tv, hon var anställd där fortfarande, om Ulla. Och det gick bra med stillbilder, men det fanns ju inga andra bilder, det fanns inga levande bilder. Och vi visste att Ulla hade förekommit mycket lite i några filmer. Bland annat i någon som heter Gatans serenad där hon sjunger titelmelodin. Och Viveka satt igång och leta. Och det var ett letande som skulle göra en Sherlock Holmes grön av avund. Därför att så småningom hittade hon grejerna i kolvox den ena filmen. Och på en vind eller vad det var den andra filmen som hon också hittade. Det blev två stycken så småningom. Och de lyckades restaureras även om de var så gula och krympta. Så de gick inte att köra i en vanlig sån här klippbord, utan man fick ha portarna öppna. Stängde man portarna så gick filmen direkt av. Och en del fick vi handveva och ta med vantar bit för bit för bit för bit. Och det är jobbigt när det ligger en 6-7 stora hejansrullar in till. De var ju nära att börja brinna, men räddades och kom med i det här minnesprogrammet. Ja.
sedan har det här ju fortsatt på något sätt och intresset har blivit ännu större. Det ser inte minst på hur många vi har samlats denna kyliga dag, den vackra vinterdag här i Stockholm. Och igår hade Staffan Olsson, som vi också har här någonstans, hade premiär på en pjäs om Ulla för Riksteaterns räkning och även om Tor. Den hade premiär alltså igår i Nyköping och ska nu resa land och rike runt. Den kommer också att komma till Stockholm då det finns möjligheter naturligtvis att titta på den. Och huvudrollsinnehavaren, det är två huvudrollsinnehavare som gör Ulla. Men den ena av dem säger att det konstiga var att jag har ju aldrig sett Ulla. Jag var inte född när hon gick bort. Men jag hade mera intresse för henne än jag hade för Kiss och ABBA. Och det ligger någonting i det. Så tala inte om nostalgi längre. Det är något levande vi talar om, det är mycket tydligt. Vi står nu framför Nybrogatan 77 där Ulla tillbringade sina sista fyra år. Och redan sitter en minnesplatta på födelsehuset i Eslöv. Där Ulla i stort sett bara föddes och bortfördes som barn till Örebro. Det huset är borta. Det finns ingen minnesplatta att kunna sätta upp. Utan det här är nummer två som vi har fått äran att få lov att sätta upp här. Där Ulla alltså bodde de sista fyra åren. Och eldsjälen bakom allt det här är Dan Drakenholt som har satt igång allt detta och kommit igång med det på nytt. Och han har arrangerat en konsert i Trelleborg bland annat av alla platser som Ulla inte hade mycket att göra med. Men det visade intresset. Det kom 250 personer till denna konsert. Och det tycker jag är ganska fantastiskt att en stad som överhuvudtaget har med att göra kan komma med någonting sådant. Nu idag så tänkte vi eventuellt diskutera lite att starta ett Ulla Billqvist sällskap. Och det ska vi göra efter den här lilla avteckningen nere på Trefaldighetskyrkan som ligger här på Majorsgatan. Ja. Det kan väl bli en lämplig värmande promenad och där finns det kaffe och förtära varmt kaffe. Och där kommer att spelas lite Ulla-melodier från orgeln som kommer att vara lämpade för tillfället. Och så får vi tillfälle att talas vid och se hur vi ska göra med det här Ulla-sällskapet. Jag ska nu be att få läsa, citera ur minnesprogrammet om Ulla. Den kände Bo Ankers, vad han säger där. Han var ju Stockholmskännare i högsta grad och har skrivit böcker bortom stadens yttersta saket med mera. Men han bodde ju 75-man här i till. Är det något som sa något? Just det, så här. Har jag fel? Han har skrivit en mycket bra bok om 75-man också. Han har skrivit många bra böcker på mig. Momos Porto tror jag en heter också. Men Nybrogatan 75, det var ett hus med mycket barn, lite hus med väldigt många familjer och väldigt mycket barn. Man var uppmärksam på vad som hände i omgivningen. Även om inte uttrycket kändisar fanns då när Ulla Billqvist flyttade in i 77-an så noterades det med detsamma. Och det är klart att hon var ju en beredskapsårens allra mest populära gestaltare. Men många människor har inte klart för sig hur högare hon var det också som människa i kraft av sin personlighet. Och ändå var ju så otroligt skygg. Hon kom för det mesta i taxi och på udda tider. Och när hon hade betalt så steg hon ut och höll faktiskt gärna handen lite skyggt för ögonen. Och skyndade in i porten till 77. Så kom det tragiska slutet. Och där kan Bo Anker bara vittna om att de hade ett tidningsbud som morgonen innan det här mötte henne på väg in genom porten storgråtande. Det hon har berättat, men jag vet inte om det, men att det spreds snabbt efter gatan och folk blev väldigt ledsna. Sedan den tragiska dagen så hämtades vår portvakt för att han dels skulle hjälpa till att ta sig in och dels ville man inte vara ensam. Han heter Sundström, han är borta nu och han talade om det där med storgripenhet. Man var väldigt tagen när den här nyheten spreds om hennes bortgång. Jag har aldrig hört ett ont ord om henne från någon enda människa och intresset för henne var levande, mänskligt och värvande. Helt enkelt för att alla människor älskade Ulla Billqvist. Nu ber jag Åsa Billqvist avtäcka denna minnesplatta och jag ber att tänka på vad Alice Babs en gång sa till mig och också sagt i programmet. Man behöver bara höra en eller två toner så hör man att det är Ulla Billqvist och det tycker jag är stort.
Åsa, du har den liten äran. Den sidan du ser. Så där ja, så det är kul. Men den där ska man inte försöka så. Så! Nu sitter den där. Och då tycker jag att vi kan avsluta med ett fyrfaldigt leve till minne av Ulla Billqvist. Det lever! Bra! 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 Tack ska ni ha, Trefaldighetskyrkan, för de som så önskar fortsätta och tala om sällskapet och få en varm kopp kaffe bland annat. Det blir en lagom promenad i år. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Vi är gamla bekanta. Vi var uppsatt med första skylten. Det sitter alltså på Kvarngatan 13 i Eslöv. Vi har redat det huset. Och mycket tack till Ulla. Sen har vi en Ulla Billqvist-soiré i Eslöv. Trots belackarna. Det är ett fullt hus. På den vägen är det. Så, mot Majorsgatan, den vägen, lagom promenad, tack ska ni ha. Plus 5 plusgrader och varmare. Ja, det var det. Och igår, det blev det vi hade premiären i Nyköping. Jag tror att det är ett sånt som jag var med. Hur ofta är ni så? Ofta, de flesta som möjligt. Ni är matig på den här listan? Nej, min man var chef för den franska nyhetsbyrån AFP. Och nu är jag glad för det. Vi träffades på AFPs skapelskap. Bra på att lämna notiser. Han anställde mig. Förlåt, du är journalist. Jag har jobbat stationär. Jag ställer en massa okunniga frågor här. En av mammas första succéer. Den dagen när jag tragiska hände. Jag var på Lammot faktiskt och jag talade med mamma på fredag och hade mycket alldagligt samtal. Jag var i stort sett att hon ses ju på Mada hemma som helst. Märkte ingenting? Ingenting, det fanns ingenting. En meditation till Ulla Billqvists minne. Vi här i Trefaldighetskyrkan är glada över att kunna upplåta vår kyrksal. Ett rum som för mig är ett heligt rum där förgångna, nuet och evigheten är närvarande. Därför är också detta rum en utmärkt plats att mötas för att minnas henne som har betytt och betyder så mycket för många i vårt land. En orgelmeditation, den innehåller inga ord. Ingen kommer att säga någonting om Billqvist, utan den här stunden utformas av dina tankar, dina känslor, av dina minnen av Ulla Billqvist, av den tiden. Och i mötet med henne som är framförda på orgen. I orgen sitter Annika Nilsson. Thank you.
tre tack som jag skulle vilja framgöra här idag. Ett stort tack till Åsa som har valt att dela den här stunden med oss idag. Och som tack så kommer jag överräcka de här lite trötta rosarna. De har betydligt piggare när jag köpte dem, men de har inte varit trötta i Stockholmsluften. Jag är väldigt ledsen. Sen ska jag tacka alla som samlats här för att dela den här stunden. Sen det tredje och sista tacket, sist men absolut inte minst, det är Stefan och till alla er här på Trefaldigkyrkan som har hjälpt till att göra arrangemanget väldigt fint. Stort tack. Alla har hjälpt till en mycket vacker kyrka. Nacka. Som Karl sa tidigare så kommer jag att bilda till det vittnessällskap i år. Och här borta på pianot så ligger det faktiskt en deltagarlista för er som är intresserade. Så om ni inte ser det medlemmar i den här föreningen, det här sällskapet, så är jag väldigt tacksam om ni skriver ett namn och er adress. Då tar vi kontakt med er sen. Tack så mycket.